Spåret. Va? Vad kul. Välkomna. Välkomna. Efter månader av roliga och spännande matcher har vi äntligen kommit fram. Kvällens husband heter Benny Anderssons orkester. Välkommen Tommy Körberg och Helene Sjöholm och sjunger också. Vilket gäng! Ja. Domaren Fredrik Lindström, du har plockat fram de här diktare. Vad är det för term? Det är final, vi slår på stort, mina damer och herrar. Här kommer Helene Sjöholm och Tommy Körberg och bow! Solen sjunker i sjön till ro och svalan landar i murat bo. Aftonrodnan brinner och aftonbrisen drar och Adam och Eva står par om. Helene Sjöholm, Benny Anderssons orkester.
Tack så mycket. Nu är det fredag. Ja, då vill vi ha namnet på en kompositör som är känd för sina namn. Just nu är sina ledare 9-7. Jajamän. Då ska det låta. Den signalen betyder att vi ska ut på en ny resa. Men häng rätt in i dressinen som nu leder 29-22. Benny Andersson och orkester som spelar en liten krudelutt. Kul säga. Passa på att tacka för de här programmen. Vad roligt vi har haft. Ni har ju en låt kvar, men då kommer det vara så mycket stå hej. Den där signaturen betyder också att det är dags för årets filmversion. Vem är den tecknade figuren? Återigen på scen, Tommy Körberg, Helen Sjöholm och Bao. Vintergatan gnistrar i december, natten, afton, stjärnan lyser. Snön på trottoaren gnisslar under skorna i Össes, vad jag fryser. Hur kom jag hit? Vem styrde mina steg? Där i ett fönster tända ljus, kanske firar de helgen där inne. Värme, delad glädje, allt växt till liv, varje kärleksfullt minne. Jag går dit du går, tillsammans vägen är vår. Ja, allt ska jag dela med dig, så sa du. Jag går dit du går. Vår kärlek är större än vi förstår. Jag älskar dig varje dag. Dit du går, dit går jag. Aftonstjärnan blinkar i decembernatten som en vän i nöd. Lilla stjärnan, om man irrar rotlöst kring, och ens värld har krympt till ingenting. Kan man någonsin få sitt perspektiv förbytt och liv på nytt? Ja. Vilken final! Tack så mycket! Ja, vad fint! Okej,
Vi söker en italiensk sångare. Några som inte har bucklarna hemma. De sitter i dressinen. De är de nya På spåret mästarna. Fritjof Nilsson, Marie Jagerhäll, 46 poäng. Alltså, nu måste jag få säga det här. Och det här kommer från hjärtat, och jag vänder mig särskilt till dig, Marie, när jag säger inte illa pinkat av en trähäst. Välkomna ut till buren! Kul att ni har följt oss hela vägen. Och vet ni vad? Vi är tillbaka i höst igen. Ja, och jag ska hålla ett tal här, tänker jag. Ja, nej, det hinner vi inte med. Nej, det hinner vi inte med.